Ja, det är för att kunna komma in. Jo. Oh! Jo, alltså, ah! Bort med isen. Oh! Oh my god. Så. Is. Ida sommarvisa. Du ska inte tro det blir sommar ifall inte någon sätter fart. Hur fan ska vi komma ända dit ut och doppa oss? Mina fingrar! Anna-Karin! Där! Mina fingrar dör! Vi kommer liksom inte längre för det är is här. Eller så går man på isen hela vägen nu. Åh, mina fingrar! Och bara, åh, smart! Fast då måste man gå in i den. Det var lite bättre taktik kanske. Mina fingrar, de gör. Där har vi ifrån. Okej, nu gör vi så här nu. Okej, vänta, jag ska också. Jag ska bara få lite plats här. Okej. Hej. Hej. Hit upp. Hit upp. Vi ska se om jag måste lite längre ut bara. Isen skär liksom igen. Kom igen nu. 1, 2, 3. Vad skönt. Jag ångar om dig. Jag älskar att bada. Jag ska doppa mig innan jag går upp alltså. Jag har inte gjort allt det här i onödan. Och lekt isbrytare för ingenting. Kolla här, Anna-Karin, jag sätter mig på isen. Vad intressant det här var. Jag känner dem inte. Mina fingrar är illa där. Men skönt är det. Det här är bra för blodcirkulationen. Det är det positivt. Jag ser dig. Jävlar, det är lätt alltså. Det är inte så kallt som man tror alltså. Man måste vänja sig bara. Okej? Ja. Okej. Isen tar emot. Okej. Jag doppar mig och sen går jag upp. Ja. Jag vill inte hamna under isen, så jag försöker ta bort den. Nederkroppen är ingen fara med. Mina fingrar alltså. Hade det inte varit för fingrarna så hade det inte varit så. Jag har knäckt den till nageln nästan. Okej. Aj. Vad skönt. Kommer det någon? Jag vet inte. Okej, nu måste jag röpa mig. För nu orkar jag inte vara kvar här längre. Inte kul utan sälta. Jag tror att jag kommer så långt ut. Jag måste bara
Ja, det är någon här va? Tror jag. Okej, nu gäller det. 1, 2, 3. Fy fan vad skönt. Bort med isen, jag vill komma in. Aj, ah, det är is överallt. Vad skönt. Ja, det var intressant. Det var inte skönt. Hej då!